Lotta här. Alltså, nu vill jag liksom bara säga så här. När ni bokar en show, alltså då, det är lite frakt faktiskt när man bokar liksom. Finner, ni får show, ni får humor, ni får massa goda grejer, ni får allt från schlager, ni får allt ifrån till Queen, ni får 80-tals rock. Alltså allt det här liksom fracka som jag tycker är liksom cool, lite sådär. Eller förstår ni vad jag menar då? Jag tycker verkligen att det är riktigt roligt. Så att, gå nu in på hemsidan och boka, och så kanske jag dyker upp i något evenemang sådär. Det vet man ju faktiskt inte om jag tycker om. Så att, ha det i ett år, så ses vi alldeles snart på en plats nära dig.